central. Vi gör vår första stopp i Södertälje Syd och därefter stannar vi i Katrineholm, Skövde och slutligen Göteborg med beräknad ankomsttid 12.40. För er som reser med barnvagnar eller bagage, se gärna till att ni fäller ner barnvagnen och ställer all bagage i bagageutrymmet som ni finner på detta tåg. Det är då att gångar och vestibuler ska vara fria från dessa saker då det är utrymningsvägar.
framför oss mellan Flemingsberg och Södertälje så är det just nu enkelspårsdrift, vilket gör att vi tvingas ställa oss upp och vänta lite här. Och det blir tokö mellan sträckan Flemingsberg och Södertälje syd. Vi kommer alltså vänta lite och kommer att förlora några minuter på det. Men detta beror alltså på ett enkelspårsdrift på sträckan Flemingsberg och Södertälje.
ska mot Jönköping så är det bäst trafik klockan 12.49 som gäller. Och då gäller det samma biljetter såklart. Så återigen för dig som ska mot Falköping, tåg nummer 167 är det som gäller med SJ Regional som avgår klockan 12.39. Skulle mot Jönköping så är det nästa avgångstid med västtrafik som avgår klockan 12.49.
är i Göteborg. För dig som ska mot Kungsbacka så blir det nästa avgång för dig som avgår då klockan 13 och 10 med västtågen. Tåg nummer 13, 14 och 7 som avgår då från spår 14. Och samma biljett gäller då såklart. Och för dig som ska till Trollhättan så får du ny tågtid då avgår det klockan 13.10 med tåg nummer 13.25.0. Och jag går då från spår 8 klockan 13.10. Samma biljett gäller även där. Och för er som ska mot Floda. Så är det nya avgångstid mot Floda klockan 13.06 och det avgår då från spår. Tack för dig, men jag hoppas du hinner till 13.06. Samma biljett gäller även här. Och om du inte skulle hinna då med klockan 13.06 som avgår från spår 2 mot Floda, så är nästa avgång klockan 14.06. Och för dig som ska mot Varberg, så är nya avgångstiden klockan 13.10 med tåg nummer 13. Och då är det bäst tåg där, bäst trafik. Och då är det samma biljett som gäller även där. Och för er då som ska mot Uddevalla, Dingle, Tarnum och Strömstad så avgår det då med bäst tågen från spår 11 klockan 13. Tåg nummer 13.25.0. Och för er som ska då mot Halmstad, Helsingborg och Lund med SJ-snabbtåg, tåg nummer 491, så går det från spår 13 klockan 13.24. Och för er då som ska mot Båstad station med Öresundstågen, så går det från spår 16 klockan 13.24.
till spår 3, det blir avstigning till höger sida tågets färdriktning. Spår 3, höger sida tågets färdriktning.